morgon! Det är onsdag och jag är på väg till Örnsköldsvik. Eller ja, snart på väg. Jag ska åka och möta upp minibussen Falun-Borlänge-gänget som jag ska åka med. Eller de hämtar upp mig här i Sandviken. Och sen går resan vidare till sista cuphelgen då i Örnsköldsvik. Så det är bara att hänga med på resan helt enkelt. Det kommer bli 4 timmar, 5 kanske, restid idag. Så, och tävlingarna börjar på fredag. Så det är bara att hänga på. Hallå! Nu har vi kommit fram på rummet här tänkte jag. Nej, men nu har vi kommit fram till Örnsköldsvik. Och vi har väl typ precis, eller för ett tag sedan checkat in på våra rum och nu sitter vi och kollar på sprinten. Och så här ser det ut, rummet. Och jag ska faktiskt dela rum med morsan den här helgen. Kommer det bli. Så nu ska jag ta med mig lite mellis här och fortsätta kolla på sprinten helt enkelt. Hej med. Handlar i mjukisbyxor. Vilken deo ska vi ha? Första riktiga dagen i Örnsköldsvik och det är strålande sol ute och vi ska dra oss mot skidstadion och testa skidor och vädret är underbart. Det är första videon. Det tycker jag kommer igång. Så det kanske blir bra på
söndag. Ja, bra. Det verkar som fler än jag tyckte att det var segstartat idag på den här 3-kilometersbanan, men kanske att man fick upp farten mot slutet. Jag tyckte det var en ganska seg dag för mig i spåret, men jag tror jag fick till en ganska bra placering, så det är ändå positivt. Så vi gnuggar vidare till... Finns det något gott här? Ja, här ska vi se. Det jag letar efter. En liten sån lär jag få. Ah, hur gott var inte det här då? Thank you God. Jag hann ju summera lite kort där på neråkningen idag. Hur jag tyckte att det kändes, och det kändes väl ganska stekt idag. Stekt i början, stekt att komma igång, men jag kunde ändå kriga på ganska bra mot slutet, tror jag. Så jag fick väl en okej tid och direkt till en 19:e plats, gjorde det. Det är ju topp 20 som är mitt mål, så att det är bra, men hade väl hoppats på lite bättre känsla. Nu ska jag ta och hoppa in i duschen. Och som du typ inte hördes att jag sa tidigare idag, men det vill bara ladda vidare för imorgon. Gnugga vidare helt enkelt, för imorgon är det 5 km klassiskt. På den här minitouren, de sista deltävlingarna i Volkswagen Cup. Så det bara hoppas att det kommer kännas bättre och bättre och att formen är typ på G. Ja, vi säger så. Nu ska jag fan duscha. Hör hej! Då har denna fredag snart passerat. Klockan är snart 6:30 och det börjar bli riktigt mörkt här på Skyttis i Övik. Och jag har varit ute och åkt 5 km banan inför imorgon. Så det är riktigt utförslöpa och en riktigt lång uppförsbacke. Men det känns väl helt okej. Så jag hoppas på bättre känsla i kroppen imorgon. Helt enkelt. Dags att åka tillbaka och hoppa in i bussen. Här är vi inne i den innersta kretsen av laddade personer. Vi har lite skidor här inne och välja på. Tjejerna har koll. Vi går in och kollar om det finns några vallagubbar här inne. God morgon! God middag! God morgon på er! God morgon! God morgon. Går det bra? Ja, härligt. Bra. Härligt grabbar! Dagens 5 km klassiska race. Så jag skriver lite här med min tränare. Han frågar hur det kändes. Inte bra, säger jag. Åker skittekniskt. Och då säger han, det är inte jättedåligt, men du driver inte framåt. Och att jag åkte bättre på andra halvan. Och det stämmer, för då tog jag in massa tid. Och sen säger han att om jag hittar rätt driv framåt i diagonalen, så skulle det bli mer naturligt. Och vi skulle behöva göra ett jättejobb på den klassiska tekniken. Jag ser stark ut och jag har fart, men jag saknar effekten i min klassiska diagonalåkning. Och därmed är känslan för dagens lopp en stor fet tumme ner.
tur att man har herrbetjänst här. Så man kan hänga upp sina svettiga tävlingskläder. God morgon. Idag är det dags för det grand finale. 10 kilometer jaktstart, skate. Idag, vi startar klockan 12. Så därför har jag varit ute och bara rört på mig lite nu. Klockan är väl 8:30 nu. Försöka få igång kroppen så den inte ska kännas så seg. Så det bara hoppas på att benen är piggare idag, att man kan göra en riktigt bra avslutning på Volkswagen Cup. Vädret kan man inte klaga på idag, så det är bara att ge allt och mata hela vägen in i mål. Sista deltävlingen i cupen. Bara köra. Snart dags för D21, köra slutklämmen på denna vackra, vackra vinterdag. Och vi mammor är med som lite stöd med stavar. Nu önskar vi D21 lycka till och sen blir det H21. Fin dag med andra ord. Det är bra, Emma! Bra, Emma, kom igen! Du orkar, Emma, kom igen nu, sista! Tryck, Emma, kom igen! Jaha, det var det. 23:e åktid idag och jag kommer 24 totalt i den här minitouren. Inte alls bra tycker jag, men jag åker för långsamt helt enkelt. Men jag åkte i alla fall ändå så snabbt jag kunde idag, så jag gjorde det jag kunde. Vad ska jag säga mer? Ja, en positiv sak är i alla fall att jag har höjt min lägsta nivå. Jag är inte nöjd hur jag åker heller, men ändå så har jag 19:e, 26:e, 23:e plats, 24:e plats. Alla topp 30 lyckas jag ändå. Jag har ju topp 20 som mål. Men som sagt, jag åker hem, jag är inte så nöjd, men nu är det bara hemma och ladda överskottsenergi till SM, så får vi se hur det går. Nu ska jag sätta mig i bilen, åka hem med morsan och farsan och äta denna matlåda. Det ska bli så jäkla gött.